en mix utav er. Ska man vara ute på vägarna? Nej, precis. Nej. Och då är ju detta den minst optimalaste. Ja, det är minst farliga. Det håller jag med om. Ja. Och jag förstår det. Men när det nu är så här, då får man ändå förstå den andra parten. Jo. Ja, men jag är partisk. Men jag menar... Ja, du är partisk, ja. Ja. Du tar en parti. Jo, men jag förstår ju. Jag förstår ju. Vi måste liksom förstå varandra. Ja. Varför blir det de här diskussionerna en gång och grannan? Det är min bil, jag hade väl kunnat vara det lite tystare. Det hörs alltså in i gränserna, och det är inte bilarna utan det är däckskjuten som hörs. Ja. Får du köpa ett tysta däck? Ja, perfekt. Bilarna hörs också mot ljuden, men alltså det är ändå ljuset och det är inte trevligt. Nej. Det är lite på ljuden på det. Ja, det gör det. Så jag vet inte, vad gör vi? Ska vi kontakt med kommunen? Ja. Kan vi försöka få fram någonting? Eller vad? Nej, det är ju inte sådär att de kommer att fixa en parkering för oss. Nej. Utan man får diskutera sig fram då. Finns det något ställe som det kan finnas en grusplan som inte kommer till sitt land? Tro mig, vi har letat här. För vi försöker alltid hitta något bra ställe som inte irriterar. För jag menar, det är klart, vi tycker inte det är roligt heller att vet inte, folk ska irritera sig på oss. Men jag menar... Nej, det är så onödigt. Ja. Men ni är ju goda människor, det ser jag ju. Ja. Och det är ju liksom ingen som hytter näven till mig eller spottar på mig. Utan ni är goda människor. Mm. Men hur får vi det här till att funka? Ja, det är det frågan är. Ja. Det har nog ingen här att svara på. Nej, fan. Det är... Men det kanske är någonting vi ska sätta oss ner med kommunen och diskutera. Ja. Den får leka den, den ligger så över. Ja, jag får ta den för några... Vad ska ni göra ikväll? Nej, vi funderar på att dra in till Kungsbacka. Vad händer där? Sluggar runt. Där sladdar man av sig lite och leker runt. Sluggar i stan. Träffar massa folk som bor där. Och då har lite donken-röj. Donken-hägg. Men vad, vilka bilar ska ni ha då? Alla. Thank you.
Lättare!